Pratas idag. Som ni ser på våra kanaler för övrigt. 20 juli till 20 augusti. Och då är det ringen, ja, som lagen kör gemensamt. Det gjorde de även nere i Malmö i fredags. Det är ju lite konflikt, kan vi väl kalla det, vid sidan av banan. Ja, det är det. Det är en manifestation av spelarna för att de inte har ett nytt kollektivavtal. Man kommer helt enkelt ha förhandlingar strandat mellan spelarna som vill presentera spelarföreningen och EFD och arbetsgivaralliansen. Så att det hoppas vi blir löst inom kort. Spelarföreningen som faktiskt har hotat med domstol om de inte når någonstans. Så det är ganska så rörigt, vilket vi kan återkomma till i något annat sammanhang. Nu är vi igång. Hammarby i helvita tröjor och Vittsjö i rött och blått. Madeleine Janåge som har saknat en del i kuppspelet. Han har haft lite känningar baksidan, tycker jag, följde henne i Marbella med landslaget. De mötte Kina, gör en av sina absolut bästa landskamper då. Så det är Janåge som är i väldigt bra form, som jag tror har målsättningen på ett VM i sommar även hon. Ser väl ut att spela som en av de tre offensiva toppspelarna där, med Hamano till vänster och ett annat nyförvärv, Sara Kanotte, som varit bra i kuppen. Gjorde mål mot Piteå bland annat, värvad ifrån Rosenborg. Lite mer fysisk anfallare än de övriga alternativen. Adelina Engman ute till höger som wingback och John Andersson motsvarande position till vänster. Julia Roddar och Kyra Cooney Cross i mitten, och som trebackslinje då med Alice Karlsson, Simone Boye och Lotta Ökvist som är tillbaka i Hammarby för den här säsongen. Slarvigt spel av Hammarby på egen plan halva där, missförstånd mellan Roddar och Alice Karlsson. Katrina Gori mot en offside-stående Linda Sällström. Lainey Burdett som sagt målvakt då, så fembackslinje från höger Lisa Klinga, Claire Polkinghorn, Sandra Adolfsson och Sura Jekka tillsammans med Charlotte Grant. Ute till vänster så har vi då ett inom mitt fält med Katrina Gori och Nelly Persson som sittande, och så lite mer offensivt ansvar på Jutta Rantala där som spelar in bollen vanligtvis yttermittfältare. Så då ser vanliga anfallsparet Klara Markstedt och Linda Sällström längst fram. Ser det direkt här nu, nummer 18 Linda Sällström sjunker ner i försvarsspelet lite grann, mer som en yttermittfältare. Det blir viktigt för Vittsjö att hon ska, när de får bollen, komma upp så hon ska ligga nära Klara Markstedt. Annars finns det risk att de blir för ensam. Även om Markstedt kan springa så behöver hon en forwardspartner för att, tror jag, för att Vittsjö verkligen ska kunna hota idag. Nylagd konstgräsmatta här också på Tele2 Arena. Det är stängt tak som sagt. Det även var igår när Hammarbys herrar spelade genrep på grund av den kyliga temperaturen i stan. Sällström upp i ryggen på Simone Boye som löser det där föredömligt. Mindre lycka i nästa sekvens. Lite skilda förutsättningar till stor del. Hammarby på en arena för 30 000 när det finns möjlighet att stänga tak. Vittsjö på sin sida, de hade byaträff förra veckan. Ja, men det är ju också det som är skärmen med damallsvenskan och det här svensk idrottsrörelse. Att det här Vittsjö kommer upp till Stockholm, att prata till och med Trump, nästan guider dem till det Globen. Men i det laget så är det australiensiska tre landstjärnor mot Hammarby. Jag tycker på något sätt att det är vackert. Det där romar in premiären med den arenan och tusentals besökare. Nej, otroligt kul att det är igång. Tränaren i fråga som är Ulf Kristiansson. Han har varit verksam i Hammarby tidigare. Han tränade Hammarbys talanglag i tredje divisionen under hösten 2021 senast. Svårboll som läses av Persson. Ja, det är... Där vill nog Nelle Persson bryta många bollar. Vi ser, jag tror att det är matchbild på att fortsätta se. Hammarby har boll, försökt komma in bakom Vittsjös mittfält. Nummer 14, Mike Amano, där opererar hon. Vittsjö åt andra sidan vet ju att Hammarby är skickliga som i, man brukar prata fickorna, så här yta mellan backlinje och mittfält. Och då kommer de att stänga till där.
Borg spelar fel. Får bollen bort från farlig yta åtminstone vid nästa situation. Det är ändå intressant tycker jag, just med Klara Markset, den löpstyrkan hon har, men också snabbheten tillsammans med Sällström. Är det någon svaghet kanske i Hammarby, så kan det vara snabbheten i backlinjen, framförallt bland de tre mittbackarna. John Andersson och Engman, de är snabba, de är wingbacks. Så att just med och framförallt väldigt högt upp i banan. Ja. De får ytterbackarna alltså, Andersson är en av dem här mot Klinga. Skvätter lite grus, som det ju numera är istället för plastgranulat. Tuff duell mellan två fysiska spelare där, Markstedt och Simone Boye. Ja, och det kommer inte vara sista idag. De kommer att mötas många gånger. Boye Sörensen är ju väldigt rutinerad och när hon inte har snabbheten så har ju positionsspelet även Alice Karlsson tillsammans med Lotte Ökvist, men ingen av dem är den här riktigt vindsnabba mittbacken. Tenderar faktiskt att bli bortavinst i de här matcherna generellt, men då får vi backa bandet till Allsvenskan 2018 när Hammarby åkte ner. De spelade ju två säsonger i Elitettan 19 och 20. Så vann Vittsjö mötet i juli 2021. Förra året blev det 2-2 på Kanalplan. Sen så vann Hammarby mötet ner i Vittsjö. Eva Nyström matchhjälte då, mittbacken som inte är med idag. Janogy! Just gärna till höger, Engman. Ja, precis den ytan. Hammarby söker Janogy. Boye Sörensen spelar in den. Vårt försvarsspel såg ut som på en grant, men inte fullt okej uppenbarligen. Inlånade från Rosengård under förra säsongen. Tillhör numera Vittsjö. Frisback högt upp ute till höger. Jag vet att vi ska prata om att undvika för mycket fasta situationer. De har respekt för Hammarby. John Andersson har ju en jättefin vänsterfot. Boye Sörensen nummer 5, skicklig på huvudspelet. Så att det är någonting de vill undvika. Intressant läge. Andersson lyfter in högt. Väldigt högt och lite för långt. Framförallt är den över målet. Jag misslyckat, John Andersson är inte nöjd med den kvaliteten som hon har i sin vänsterfot, så behöver hon göra en bättre adress på den. Vi har inte tappat så många startspelare. Det är Julia Tuntori egentligen som är den enda relevanta spelaren, om vi ska använda sådana ord, som har försvunnit ifrån laget. Sjätte plats alltså i fjol. Slutade trea faktiskt 2019. De har haft några ganska goda placeringar. Ja, det är imponerande med den lilla egentligen orten man kommer ifrån, men att man år efter år ändå är på övre halvan. Ett jättejobb, Thomas Mårten som har varit där och kompletterad av Ulf Kristiansson. Thomas Mårtensson som tränat sedan 2011. Får väl utgå från att han inte har käkat någonting idag, för han gör ju inte det på matchdagar på grund av nervositet enligt honom själv i alla fall. Nej, underbart. Thomas Mårtensson har fantastisk idrottsrolighet, men just när det är match och mycket annat så är det fotboll viktigt för honom. Andersson har roddar centralt. Nu slår den mot Janogy som är ganska fri. Nickar dock utanför. Det är Hammarby som väntat har tagit initiativet här 9 minuter in. Ja, verkligen. Ser här, roddar. Här får man den. Hon kommer ju balansera mycket. Hon har ju också en fin inläggsfot på högerfoten. Söker Janogy. Med den balansen, Hammarby vill ju såklart attackera med bollen, med löpningen bakom backlinjen, men kommer att behöva komplettera med inläggsspel. Sura Djecka nummer 3 där, värvad ifrån franska Le Havre.
Baltimore. Lyckas inte passera Hamano. Det är alltså U20-VMs bästa spelare som vi har på banan, utsett till det. Oerhört intressant över 14 när Maika Amano får se hur länge hon blir kvar inlånad, som sagt, från Women's Super League. Topplaget Chelsea. Adolfsson fick bollen på armen. Det är boll som rinner ut. Titta lite extra på Maika Amano, nummer 14. Vilket rörelsemönster hon har. Kommer liksom från skolad i Japan. Hon rör sig så otroligt smidigt. Sen när man väl får bollen, enormt skicklig en mot en. Men också som avslutare egentligen med båda fötterna. Ökvist. Och rätt rejäl prästar av Sällström som trots sina 34, snart 35 år, fortfarande har rätt så god snabbhet. Stödbrytning av Polting och en framgångsrik med stick i Sällström. Gory slår den på djupet. Ökvist har koll. Sätt nu var det Polting och tidigare. Det var Jekka som bröt Hammarby uppspel för oss. Det är en fördel att spela med tre mittbackar i den här fembackslinjen, att du kan bli stötande. Spelar du bara med två är det mycket högre risk att kliva dit. Så att jag tror att det absolut en del av planen att man vill, när bollarna spelas in, då ska Polkenhorn och Jekka kliva. Ja, nog i dropp och sen frispack där den så korrekt ut. Nej, den. Mot Rantala. Ja, gör det bra Rantala. Hon kliver ju in i den duellen när först och får med sig den i frisparken. Det är smart gjort. Det var en ganska enkel gruppspelet i alla fall. Kuppresa för Hammarbys del sett till målen. Man har vunnit med 4-0, 4-0, 5-0 och sen då efter förlängning förvisso då, men 4-1 mot Piteå. Har haft god framgång där. Bara då för kuppfinal på nationallagen. BK Häcken. Mot de ytor till höger. Går det väl att hålla i. Bra gjort, Polkenhorn. Frispark för Engman. Polkenhorn som gjorde landslagsdebut 2006. Man har en spelare på bänken som är född 2006. Som är den mesta landslagsspelaren faktiskt för Australien någonsin. Då är vi uppe på över 150 landskamper för borta lagets nummer 4. Ja, fortsätt given i den Tony Gustafssons 11. Som det ser ut. Det är klart att det är lite extra för de australiensiska spelarna. Även Courtney Cross i Hammarby. 4 stycken landslagsspelare att VM och på hemmaplan. De behöver ju komma vara i sitt, det är sitt livsturnering de ska spela här några månader. Courtney Cross med bra fart förbi Polkinghorn. Engman finns till höger. Spelar in en centralt mot Kanotte istället. Ökvist, där är det inte läge att tappa boll mot Markstedt som är rivig i de där löpningarna. Ja, smart om Markstedt att behålla bollen. Vi får vila lite mer boll nu. Slår den avgörande då. Att de, när de får försvara så hårt, att de får sekvenser i matchen också, kan behålla bollen på offensiv plan halva. Det är också något som vi har pratat om för säsongen, att man vet att Markstedt Sällström är skicklig djupled och går den direkta omställningen, men också kunna variera sig, att bygga sitt eget spel och egentligen anpassa sig efter motståndaren. Då blir de väldigt svårspelare eftersom de alltid kan gå djupled, men ibland då bygga lagbollspelet med till exempel Gory, Rantala och skapa målchanser på fler sätt. Det blir väldigt svårt för motståndaren att veta hur ska Vittsjö agera. Oj. Ökvist med svag bollbehandling. Sällström sticker i djupled och är det 2-3 situation. Markstedt skjuter. Ulf Kristiansson nere på bänken blir lite ilsken på det beslutet. Markstedt inte träffa mål. Ja, Markstedt ser att han är långt ut, men hon har också med sig Sällström. Och Markstedt och Sällström, även om de var tre försvarare, de två ihop. Tror det Kristiansson är ute efter, att våga driva, skapa en 2-1 situation. För de är så starka, en mot en, båda två. Intressant, så jag vet att även Vittsjö kliver upp.
Mariet med att ligga nere och även så stänga Hammarby för sannolikt för att de inte vill att Hammarby ska för mycket boll, för de vet att det kan inte bara ligga och försvara 90 minuter. Får de Hammarby sparka vinna bollen på det sättet. Rantala mot Karlsson. Fjärde säsongen för Hammarby mitt backen med nummer 18. Har hankat sig kvar, startade hälften av matcherna i fjol. Nämna som är kvar som sagt och sen tiden i elitettan som tog slut åtminstone för den här gången 2020. Kyra Kunikross. Intressant boll passning mot Hamano. Så du inte nå fram. Han har ingen kontroll riktigt i upphoppet. Han visar lite vad hon kan när Kyra Kunikross. Hon flyter med bollen. Du ser här, och så har hon blicken. Den behöver inte svida. Hon har redan blidit upp. Den där, men den passningen i hög fart. Väldigt bra slagen. Där är också skickligt med Mike Amano. Där får hon just så mycket poäng att hon både vill ha bollen på ytan på fötterna men väldigt skicklig att kliva in bakom backlinjen och kommer till målchanser ofta i matcherna. Inkast för Vittsjö. Mittlinjen ungefär ute till höger. Ja, man ser båda tränarna här på Abbe Plån och så uppges alltså, båda väldigt aktiva. Det är, tycker jag, väldigt spännande. Det är väldigt taktisk match här långt. Båda, de har sin match, man försöker anpassa sig. Och det är tydligt att båda tränarna, det är nästan som de står och funderar med varandra, att de är delaktiga i hur de ska möta det andra laget. Pablo Pinones-Arce som gör sin fjärde säsong. Han är en tuff inledning. Förra säsongen hade väldigt svårt att få med sig poängen, inte minst här hemma i premiären mot Eskilstuna när det var närmare 8000 på plats i premiären. Förlorade ju den med 0-3. Det är ingen offside på Markstedt. Hon har inte med sig någon dock än så länge. Sällström finns nätt i något bakåt. Högqvist spelar bort. Nej, det var ju lite som i år. Kanske inte lika uppskrivet Hammarby, men ändå uppskrivet förra året. Att man skulle verkligen börja etablera sig, gå mot toppen. Och så får man den tuffa förlusten mot Eskilstuna. Det satt i ett par matcher. Därför är premiärmatchen så viktig för båda lagen. En seger här får en massa saker gratis. Sen hade man även mycket skador. Så Hammarbys höst är mycket bättre än vår förra säsongen. Och frispark som vi dömt där mot Hamano. Slarvigt Hamano. Dra, använda armarna där. Och precis som att Hammarby är skicklig på fasta, det är också Vittsjö. Det finns ju både Adolfsson och Markstedt att sikta på, även Polkinghorn. Så det blir Katrina Gori eller Rantala svenska fot. Rantala är det, ja. Men det är bra. Rantala mot Markstedt, undan av delvis kanoten. Brant. Ja, bra spelat av Rantala, inte Katrina Gori som lyfter den mot bortre stolpen, men det var lite väl långt och det fanns ingen där heller. Jag var inte helt nöjd med Gori. Hon ser ju att Markstedt kommer den väldigt fin yta och försöker trä in den bakom Hammarbys backlinje, men får lite för mycket fot. Faktiskt ett väldigt bra läge som Vittsjö där. Folkingholm ser vi igen. Så fort man Hammarby vill spela in Janogy sen. Folkingholm stenhårt in, inte bara för att hålla av felvan utan för att vinna bollen. Sällström glider in i den sekvensen mot Ökvist. Klinga kliver in utan några fingrar emellan av den här närkampen igen mellan Boye och Markstedt. Ja, men här, mycket närkampen så här långt första 20 minuterna. Det smäller och precis som det ska vara. Det är Vittsjö kända för, de är ju väldigt fysiska. Året under många år också. Sen har de kommit upp i damallsvenskan 2012. 12:e säsongen som de är inne på. Klinga. Bättre period, eller bra period av Vittsjö helt enkelt. Hammarby som du är inne på tog över taktpinnen första 10. Nu är Vittsjö tycker jag tillbaka in i matchen, bara jämna ut spelet. Står upp väldigt bra inledningsvis.
frispark. Då tar mina. Intressant att se Hammarby. Vittskjus fortsätter stanna kvar, låsa Hammarby. Får inte rulla igång bollen. Väljer Tamminen att sparka. I kuppen har Hammarby egentligen fått kunna spela bollen bakom hela tiden, kontrollera anfallsspelet. Nu blir det ju, för genom det här så får ju Vittskjus fler närkamper. Den här duellen. Det är ju Kanotte som man siktar på med de där långa bollarna. Det är svårare att göra det mot både Jan Ågi och Kamman. Och Kanotte håller undan Nelly Persson. Tydligt övertag, mycket riktigt, i den här kampspelet än så länge för Vittskjus del. Frispark för Hamano. Ser att Hammarby lyfter upp allt man har, bara Kunde Kroos, och så har man kvar Engman. Övriga spelare är i straffområdet. Man vill ta vara på den här fasta. Kunde Kroos till Engman, ganska flack boll som nickas undan av Sällström. Flicka spelare på väg framåt här. Kanske var lite felfördelat med Markstedt med boll och går löpandes i djupled. Ja, undrar om Marks såg hur faktiskt många Vittskjusspelare som var med där. Det var egentligen nästan 5-2, 5-3. Sätta Polken hårs på bollen och stretchat lite grann. Sträcker ut några gånger på framsidan. Pratar precis med Thomas Mårtensson. Om, är lite orolig om det är någonting, men just nu såg det ut som att de skulle fortsätta. Det skulle vara ett stort avbräck för Vittskjus såklart om de skulle behöva betvinga kliva av. Och för Isbacka för Ökvist, det hade vi en varning faktiskt på Gori. Det är en för Hammarbys del i dagsläget lite hackig matchspel. Vi har kommit halvvägs i den första halvleken. Hård varning, va? Är det inte det? Ja, tuff varning. Och jobbigt för Gori just som central mittfältare. Hon kommer bli mycket dueller idag. Att få den efter 22 minuter. Tycker ändå ser ut som att du går in i första duellen nästan att hon fastnar andra. Ja, hon fastnar till synes omedvetet i alla fall. Men varning blev det. Ökvist mot Jan Åge kommer nypa den bollen väldigt högt upp mot hörnan. Amano. Vänner upp skickligt. Hamano. Och en tunne. Tunnlar Rantala och så blir det lite mycket vid nästa sekvens. Fortsatt hårt jobb av Vittskjö. Gori är mycket kyligt mot Roda. Ja, vad bra gjort. Då ska vi se om de kan utnyttja det här bättre. Här är det Rantala på väg fram. Och nu är det både Sällström och Markstedt som finns med. Alice Karlsson, bra stötbrytning. Ja, jättebra Alice Karlsson. Läser spelet, ser att Rantala får precis lite för långt. Och då kliver hon fram och bryter. Bra gjort. Både Polkinghorn och det är väl Nelly Persson som ligger ner. Ja, Nelly Persson. Jag tror hon fick mer en stämpling. Men ser att Polkinghorn ser inte bra ut, tycker jag, med Polkinghorn. Nej, Polkinghorn stretchar rätt rejält här. Och har gjort det flera gånger. Ser också att Vittsjöspelare har skickat ut tre och värmer upp. Det är Kajsa Lind kanske framförallt som kan bli aktuell. Ganska mångsidig spelare. Det finns även Sarah Stradijakis och Kayla Damek som potentiella alternativ. Nu behöver man byta Polken och ska gissa att det blir Lind. Man vill nog inte ändra. Man får ganska bra träff på den här, tycker jag, fembackslinjen. Hur de har vunnit dueller med att Polken har och Jäcka kliver. Eller med sådana fall. Men däremot om det blir central, om det är Nelly Persson som haltar och ska börja kliva av, då tror jag som Sarah Stradijakis kan bli aktuell. Det är ett år gammal Nelly Persson. Värvades från Kungsbacka för några säsonger sedan.
Ja, det är Nelly Persson, hon är stenhård, så att hon har fått rejäl smäll. Hon kliver inte av i första taget och kommer vara väldigt viktig för Vittsjö i den här matchen. Någonting som Folkingon har, det är väl vad det verkar som ländryggs problematik, om vi ska tolka den där stretchövningen rätt. Ja, men verkligen, hon har dels gjort det där, hon har stretchat framsida och sen så kunde ut höftböjarna, så det är kajvatning som sitter ihop, att det, och vet att hade det varit en sträckning eller liknande hon klivit av, men just det kan vara liksom musklerna som drar med krampkänning mot ryggen eller liknande. Nelly Persson är tillbaka i spel, men hon springer absolut inte obehindrat, för att se om hon kan jogga igång det där eventuellt. Hamano. Straffområdet mot Jan-Åge Bolkinghorn nickar ut till en ganska bra yta förhållandevis. Andersson skjuter. Det har inte mål. Nästan lite lobbchip på det avslutet från Andersson. Vill ha den upp högt och sen droppa in precis innan ribban. Kom in och var väldigt självklar tidigt under förra säsongen. Och Hammarbys vänsterkant. Ja, men var inne på det förr. In Hammarby skickar ganska tydliga signaler. Man kan värva från Chelsea. John Andersson, startspelare i damlandslaget, från Chelsea direkt in i Hammarby. Det är en tydlig signal. Tidigare år kanske att hade gått till något av Häcken, Rosengård, nu är Berva Hammarby henne. De har en före detta landslagsspelare, Julia Roddar eller Mike Amman, U20 VMs bästa spelare. Det här visar att Hammarby menar någonting på riktigt allvar med den här satsningen. Än så länge dock 0-0. Vi noterar att Thomas Mårtensson som pratar med Sarah Stradajakis, kanadensiska mittfältaren. Vet inte om det är byte som förbereds eventuellt. Det är lite svårt att bedöma både Persson och Polkinghorn härifrån ifall de är kuranta nog att spela vidare, men just nu ser det ut att vara så. Kan inte med en missad skarv. Ja, jag tror att de inte heller vet. Det är klart att Mårtensson Kristiansson vill vänta så länge som möjligt, vill inte göra de här tidiga byterna, men samtidigt också hålla Stratiakis, Lind, varma om det måste gå. Svår balans. Sen vet man också, möter man ett skicklig lag som Hammar med den offensiven, så måste det vara 100% när du ska försvara. Jan-Åge till Andersson. Bra spelat in till Kanotte som ryckte sig loss ifrån Surajeka. Rodda skjuter. Eller Persson nickar ut den till ofarlig yta. Crossroddar, och så vill Engman ha den långt ute till höger. Får passningen också, den är bra, ingen offside. Jacka ut till hörnan. Ja, fint, roddar. Timingen med Engman. Ser att hon vet att Engman kommer börja brett och så löper in bakom. Väldigt fin känsla i den djupledspassningen och roddar. Har vi sån här, utifrån Vittsjös utbort, läskig hörna. Jonny Andersson vänsterfot kommer, tror jag, slår den ganska nära målet. Hammarby har packat in 4-5 spelare runt mållinjen och behöver bara få en liten touch på den, eller nästan att Jonny Andersson kanske slår den, försöker slå den direkt in. Hammarby möter, det blir en hörna som mycket riktigt slås in, och där är det farligt undan av Vittsjö huvud.
Ja, och det är ju det. Det är ju det som är Vittsjös stora tapp. All respekt för Burdett, men Sabrina Dianilo var ju en, tycker jag, av damallsvenskans bästa målvakter. Gått till Arsenal. Det är ett stort avbräck. Och då gör man så igen. Man ser att nu är det Maika Manos från ett andra håll. Man packar in, för just för att Burdett är inte en av de längsta målvakterna. Och här är så otroligt svårt att nicka bort den. Amano slår in. Nej, ja, det blir det jättefarligt ju. Tony Cross. Han har ett bra skott. Det fick vi inte se på där, och då kan Vittsjö lyfta upp. Ja, då tappade även Kärnan Lynn, rutinerade andra målvakten. Som vi var med hela uppsättningen. Ja, bra gjort av Klara Marksätt. Hon är så stark i den här kampen. Ser du chansen igen då, Maika Hamano, och det är väl det närmaste vi har än så länge. Det är precis framför Alice Karlsson som klingar. Ja, bra gjort, klingar. Nu hade bara Karlsson petat in den där. Det är ju som man slår de där in och skruvar. Du ser att Burdett inte kan, eller kommer inte ut och boxar den. Väldigt svårt för försvarsspelaren att nicka bort den, och det är därför man slår en stenhårt hela vägen in. Bra gjort att klinga och hålla sin position. 20 halvtimmen spelar här på Tele2 Arena. Där är det alltså inte damallsvensk premiär, för det var det i fredags mellan Rosengård och Piteå. Men för de här lagen, Hammarby och Vittsjö, så är det det inför ett välbefolkat Tele2 Arena. Engman. Det finns spelbar, bra gjort av Hamano, som kommer loss i första sekvensen och får frispark. Och det ska diskuteras lite nu mellan Tess Olofsson och Gory, eller om det är Grant också. Gory, tror jag ska vara. Hon har ju sin varning, behöver vara försiktig. Ja, så att en liten dragning. Jag tycker inte någon varning, men just om man har det gula så är det ju en enorm avbräck skulle vara om det skulle få till. Intressant första halvlek. Nu är vi tillbaka där. Nu har Hammarby tagit över spelet igen, och det gör de genom att de behåller bollen längre stunder, så Vittsjö blir tvingade att backa hem. De är ganska trygga i det, men också eftersom Vittsjö har så korta anfall så är det ganska lätt för, även när Hammarby tappar bollen, vinner tillbaka dem. Så att, och då blir det jobbigt för Vittsjö att ha långt fram till målet. Och där lyfter in den i straffområdet. De har inte satsats på jättemycket prov där i mitten, Adolfsson och Paul Kinghorn. En tuff uppgift för Sara Kanote, som tycks lämnas ganska ensam där centralt. Rory vill vända på den och gör det alldeles strålande. Fantastisk passning. Ser vad du öppnar upp. Så mycket ledigt gräs här. Slarvigare passning sen av Klinga. Sällström tillbaka. Persson spelar upp mot Markstedt. Fanns goda ytor bakom Ökvist där, om bollen hade nått dit. Det ser bättre ut med Persson, tycker jag. Rör sig mer obehandlat, även Polkinghardt, så att det ser ut som de kan fortsätta. Och se däremot när det blir en halvlek, när man blir kall, och framförallt Polkinghardt, om det är någon form av krampkänning liknande. Det finns inte alls lika säkra musklerna de klarar av att fortsätta bara den andra. För Pablo Pinones Arce. Han har släppt nya matcher för Hammarbys herrar, har han. Markstedt till Gory. Inte läge att tappa bollen, men de är ganska väl samlade, plus att bollen går till Adolfsson. Gory. Grant. Tillägg som nickas av Karlsson, vidare till Klinga. Som täcker ut när det blir inspark.
10 minuter kvar i första halvlek och det är alltid ganska chansfattigt. Snart har Polkingorna hänger med Jan Åge. Kanote. Hamano tar emot. Kanote skjuter sen. Rätt på Burdett. Kastos Ökvist. Relativt bekväm inledning om vi då kanske inte ska räkna in den här matchen Hammarby med tanke på att Vittsjö är ett ganska gediget lag, men det är Uppsala och Växjö härnäst. För deras del Vittsjö har två hemmamöten mot BP och sen är det BK Häcken. Som Julia Roddar aldrig har spelat för, men hon spelade för det laget som tidigare var BK Häcken. Man är som guld där 2020. Som även Ökvist har spelat för Persson. Skarvar den via klinga lite omedvetet. Ja, det är intressant så Julia Roddar att hon vinner väldigt mycket. Du sa att hon vinner på det där Kopparberg. Göteborg vann SM-guld innan hon lämnade. Washington Spirit vann amerikanska ligan och hon har vunnit lite detta med kvarnsled. Jag vet inte om det är ett omen, men pratat med henne om det att hon har. Det finns någon vinnarkultur i henne som kan smitta av sig. Jag tog förvisso inte guld då, men medalj i OS i Tokyo 2021 också. Jacka. Ja, hon spelar ju för att ta tillbaka den. En av hennes anledningar när hon kom till Hammarby att hon vill ha tillbaka landslagsplatsen eller truppplatsen. Jag tror absolut, och det är ut den positionen. Vet ju inte, även om Caroline Seger hoppade in här sist, så är det ju inte helt givet om hon håller Caroline Seger. Och även om Rubensson har även på spelcentral mitt, för att det finns ju en öppning där i som Wikman behöver titta på. Hon har gjort det bra första halvlek jag gjorde Roddar, både defensivt men även offensivt. Balanserar fint på Hammarby mittfält. Kyra Clooney Cross. Engman. Riktigt lyckats sätta Hammarby i några jättebra situationer hittills Hammarby. Spark. Ny varning dessutom. Det är det ja, undrar hur det gick jag för man är Dalla. Jan Åge. Ja, det är inte Hamano är det. Hamano. Väl. Ja, så är det. Rantala. Får det gula kortet. Nej, Roddar till och med. Jag ser att hon fastnar. Julia Roddar är det, ja. Med ska vänsterfoten. Ja, ibland är det nu. Det är väldigt läskigt gjort på gräs att du sitter fast i stödjebenet och sen kommer glidningen väldigt lätt, får den där stukningen. Verkar ändå inte vara så alldeles som det första läget som man såg på Roddars reaktion, att det gör otroligt ont. Nu har rest upp så att... Den utmaningen såg Mike Amano och Sara Kanutte pratade med varandra, och det är ju Amano pratar inte helt mycket engelska och hittat ett fotbollsspråk helt enkelt för att hitta de här rörelsemönstren. Ser här Roddar, det var en rejäl stukning. Ja, hon har inte varit så länge i England, Amano, som du är inne på där. Gör Julia Roddar ersätter det potentiella, det finns ju naturligtvis framförallt kanske Ellen Gibson där. Sen har man ju mer offensiva alternativ i form av Matilda Winberg och Vilde Hasum. Alternativ finns, men det är ju naturligtvis inte bra oavsett. Får se hur det går för Roddar. Andersson lyfter in en frisparken som Burdett får koll på. Ja, man hade
vet jag att Hanna Folkesson som var skadad mycket är ju inte på bänken idag. Vet inte om de har fått ett bakslag, men han var med i truppen. Precis, men ser henne inte. Så att jag vet inte om det har hänt någonting, men han har ju jobbat väldigt hårt med mycket skador. Men det är ju den naturliga balansspelaren om sån som Julia Rådahl inte kan spela. Gibson absolut, kan nog tro också aktuell i backlinjen, för det är få mittbackar. Även unga Smilla Holmberg, spännande talang som har på bänken. Ja, det var ju Folkesson också som spelade där ganska mycket under förra säsongen. Ja, hon är inne ändå, Roddar. Röser är faktiskt väldigt obehindrat. Kanotte. Vilket även Persson och Polkinghorn verkar göra, ja. Adolfsson. Inte alls till den passningen, Madeleine Janogy. Har bollen sen mot Persson. Ja, bra passning. Eller Persson, jättefin. Väldigt öppet i mitten där för Rantala som spelar den bollen lite slarvigt. Oj! Tror att det inte var någon kraft på den passningen för Hammarbys del. Och Simone Boye hem till Tamina. Det blir lätt så när man är tillbaka trycka som Vittsjö varit mycket. Just när Rantala får den bollen att hon blir så intresserad och spelar en djupled direkt istället för att ta ytan. Hon har en jättefin yta. Driva upp, flytta upp med spelare och så tappar man bollen istället. Jag måste tycka att det försvarsspelet Vittsjö har visat upp här första halvlek gör det väldigt svårt för Hammarby. Han har samma mycket mål, boll, skapar få målchanser. Karlsson, bra boll in till Janogy. Det är väl det närmaste avslut som Hammarby har kommit mot mål i den här första halvleken. Jag vet inte om hon är på den eller om det är Alice Karlsson som... Det är den sista som vidrör bollen i den situationen. Fantastisk passning. Alice Karlsson, att just, och det tror jag att det är någonting att jag kommer inte riktigt som in framför backlinjen att slå någon boll precis på det här sättet, att fler än Kanutte tar löpningarna, här fallet var Janogy, Hamano, för att då kanske Vittsjös backlinje behöver falla lite mer, kan yta skapas framför. Andersson också bra, väldigt nära målet som fastnar på Lady Burdett och så ett ganska stabil ut Las Vegas började i målvakten. Som har fått med sig Elin Vån som kollega, spelat i Vittsjö på korttidskontrakt tidigare. Han sitter på Vittsjös bänk. Ja, ovanligt. Boye Sørensen missar en passning. Det kan vara säkerheten själv där bak. Borg går ute mot Amano. Frispark faktiskt. Med minuten kvar att spela, alltjämt 0-0, och det får vi väl säga speglar matchbilden ganska bra hittills, ganska så chansfattigt, och även om Hammarby haft lite mer boll så är den relativt jämn. Halvlek vi har fått bevittna hittills. Ja, jag tror Vittsjölägret är väldigt nöjda med den här halvleken. Ser ut som den matchplanen de hade, att faktiskt jobba med fembackslinje, stänga ner Hammarbys offensiv. Den är ju faktiskt oerhört vass. Man sätter kuppen här. Och sen försöka variera med omställningar. Det Vittsjö behöver är ju att ha några längre anfall. Hammarby åt andra sidan. Släpper ju inte till speciellt mycket. Har mycket boll, känner sig nog ganska trygga med det. Nästa att de skulle behöva, tycker jag, höja sitt tempo ännu mer, släppa loss lite grann. Få fler löpningar, fler platsbyten offensivt. Då de behöver tvinga Vittsjöspelarna att flytta sig för att skapa ytor. Det kan ju vara så att det är aningen nervöst också. Det är en atmosfär som de inte är allt för vana vid, även om andra spelarna är mer vana än flera andra lag i den här
serien. Två minuters tillägg visar fjärde domare Stefan Jovanovic. Ja, och det är ju något speciellt med premiären. Man håller på, även fast man har spelat kuppen som tävlingsmatcher, att när serien drar igång, det handlar om 3 poäng, det är en lång säsong, men just första matchen, att få allting att sitta, man tycker att man ser båda lagen som är lite försiktiga, väldigt noga, inte göra något misstag. Då blir det ganska tillkallt, också taktiskt. Två tränare som har full koll på varandra. Men får vi se om matchen öppnar upp sig lite grann. Skulle bli ett mål så tror jag kommer hända mycket med matchbilden andra halvlek. Återupprepar att det alltså blev avgjort i motsvarande möte i fjol och spelades den matchen in i maj. En ganska lång period fram till VM med matcher. Uppehåll för det en bit in i juli inleds. Ja, väldigt intensiv vårsäsong. 17 matcher på kort tid. Då är det ju viktigt såklart med att få en bra start, men också att ha trupper som klarar det. Här är den nya ytor igen och Markstedt kan få rätt på den bollen. Det fick hon inte. Persson såg lite ilsken ut. Ja, minst sagt. Hon vet ju betydelsen att får man Markstedt på fötterna där så skapar ju hon målchanser genom sitt enorma driv. Karlsson. Engman till Jacka. Lång boll upp mot Sällström. Jag blåser Tess Olofsson av. Den första halvlek offensivt kraft. Förutom Nelly Persson så fick även Claire Polkinghorn till synes lite bekymmer med ryggen. Så det var vad det verkade som tal i alla fall om lite potentiella byten. Men det blev ingenting. Även Julia Roda fick lite problem med en fot i samband med en närkamp. Men inga byten i paus in i andra halvlek. Då hamnar vi anfallandes från vänster till höger i bilden. Såg den passningen precis som Polkinghorn såg. Lite konstigt ut igen, men alltså, det där Polkinghorn har en väldigt fin fot. Så det är någonting som stör. Borta lagets mittback med nummer 4 på ryggen. Fembackslinje i Vittsjö då, Sura Jacka i förvärvet. Spelande sidan som vänster mittback. Han har inte sats på några jättestora prov än så länge. Hanterat framförallt Sara Kanotte väldigt väl när man blir centrala anfallare. Saknar Eva Nyström idag. Den bollen är nära och når Rantala men roddar är påpasslig. Både Kanotte tycker han löst, men också löst Madeleine Janogy och Mike Amano som är så skickliga att gå i djupled mellan liksom mittbackarna. Och där, nu helt, med en fyrbackslinje så finns det en yta där mellan ytterback och mittback. Nu finns det 2 mittbackar i Jacka och Polkinghorn. De har löst det väldigt bra. Sen sålda inför den här matchen. Får se hur pass många det är som är här. Men det är god stämning. Hur som haver. Jan Åge missar den passningen lite. Katrina Gore som är väldigt svår att komma åt i de lägena. Låg tyngdpunkt. Men då får farligt läge ändå går ju att just på egen plan när man där hon möter rutinerade roddar, knycker om bollen där, just ett sånt bolltapp. Det tror jag han var väldigt sugna på att få med sig. Bra passning till Klinga och 3 alternativ i straffområdet. Rantala igen, Grant igen också, bröstar ner den till sig själv. Persson, Klinga, långt inlägg som Tammenen tar hand om.
misstänkt offside väl på Grant efter den långa bollen från Adolfsson. Det kommer ingen flagga dock. Grant mot Engman. I grunden är en offensiv spelare, Hammarbys höger wingback. Ja, det är omskola med till wingback. Han har ytter, mittfält och ytterform, men också så mycket central forward i sin karriär. Rutinerade Lina Engman. Hamano. Janogy, Kuni Kross finns spelbar. Hon lyckas tunnla jäcka där. Janogy, Kuni Kross, ett inspel. Lady Burdett. Har vilka problem med den bollen? Ja, men situation där Hammarbyarna vill se mer fart. Janogy blir, kan bli rättvänd. Får Vitkos backlinja flyttas lite. Kuni Kross, fart, mer fart i anfallsspelet. Mer löpande spelare. Säkerligen någonting som Pablo Bonisarius pratar om alltid. Inne på det att det brukar vara dels ganska jämnt, men framförallt bortasegrar alltså oftast. Möttes 2015 i juli, då gjorde Linda Sällström båda målen för Vittsjö. Klara Markstedt gjorde mål för Hammarby som har en tränare som heter Per Lagerström då. Även Emma Jansson målskytt då för 8 år sedan. Så det är många spelare kvar i Vittsjö, detta mycket rutinerade lag. Klinga med inspelet som Simone Boye nickar bort. Ganska intensivt värmande här nere på inneplan för Vittsjöspelarna, även Hammarbyspelarna lite längre bort. På Vittsjös bänk reservmålvakt Elin Vån, Klara Nyberg, Sarah Stradijakis, Kayla Adamek, Moa Karlsson, Hanna Ekengren och Kajsa Lind. Och Hammarby slut och reservmålvakt Josefin Frigge, Tia Sörbo, Ellen Gibson, Matilda Winberg, Vilde Hasund, Emma Westin och 17-åriga Smilla Holmberg. Engman stack med bra fart bakom Grant och var framför henne rätt tidigt. Där. Loddar. Ett inlägg som Adolfsson knäar bort till Grant. Och då är det mycket yta bakom Engman och Loddar. Den här kan mellan Engman och Markstedt som får rätt ont. Blir avblåst. Det ser inget bra ut för Markstedt alls. Ja, hon såg väl också ut att fastna. Ja, ja. Med högerbenet. Ja, det ser ut som att vara väldigt tomt tyvärr. Det är väl... Aj! Oj, du ser också landningen på höger benet där. Knät. Hon vrider till det och det kan ju gå illa. Förhoppningsvis är det väl bara någonting som gör ganska ont. Snarare än att det skulle vara en rejäl vridning för Markstedt. Ursprungligen ifrån Gotland. 34 i år, varit med länge. Hon kom till AIK i början på 10-talet. Hon har spelat i Piteå och i Hammarby då. Linda låret. Ja, men tur att det inte är något knä. Det såg ju väldigt otäckt ut första. Ja, det såg jätteobehagligt ut faktiskt om vi ska vara... Jag tror att det nog mer var lårkaka att de fick en smäll där och det var att knä klarade sig. Hon är ju otroligt vältränad, Klara Markstedt. Hon har varit liksom hela sin karriär extremt explosiv. Som stark i benen gör att hon klarar kanske den här smällan mycket bättre än andra. Man kör inne på det att man har spelat så länge, tycker jag häftigt att det är så att man fortsätter. Det är viktigt för damallsvenskan att spelarna fortsätter. Klara Markstedt som gör kanske en av sina bästa säsonger förra året i Vittsjö. 8 mål blev det på 26 spelade matcher. Vilket var samtliga
Tony Kroos spelar loss den till Rodar. Janogy vänder in och får jacka förbi Gorry. Vinklar ut den bra på vänsterkanten till John Andersson och med sig Ökvist och alternativ i straffområdet. Burdett kommer upp gånger två. Greppar väl bollen till slut, ja. Efter till synes i alla fall visst besvär. Det var ett bra nya målvakten. Ja, jag Åland United. Ser här ändå att hon har inte längden med sig. Men de skickliga ändå är väl på att fånga boll i andra läget här. Bra gjort att inte lämna med retur. Men längden kommer vara en utmaning. Därför blir det viktigt för vi inte åka släppa till någon mer hörna som är inne på. De kan slå de här pressade nära mållinjen. Sara Kanotte som var uppe och störde lite grann. Sticker Markstedt. Hon är på rätt sida. Markstedt mot Tamminen. Markstedt. Ja, bra räddning. Avslutar med vänsterfoten. Tamminen måste fullfölja och göra det också mot Rantala. Vilket läge. Det är matchens främsta läge. Avslutet höll kanske inte den klassen Markstedt hade önskat i det läget. Nej, men visar liten då var vi inne på. Snabbheten i Hammarbys backlinje. Där klarar Marset är vinsam. Trycker djupled. Då fick man en boll som går lite mer bakom dem. Det är faktiskt Tamminen som räddar Hammarby. Det är ett jätteläge för Marset. Just lite längre boll sen utav Alice Karlsson. Fin boll av Jäcka. Jäcka som slår den, ja. Marset ser det. Kändes som hon kunde vinklat kroppen för att få ett avslut med högerfoten istället. Ja, också väldigt bra gjort att Tamminen att som komma ut hög fart snabbt och gör sig stor gör att man ser att Markstedt blir lite stressad i avslutsläget. De nästan har, tycker jag, flyttar till högerfoten och gett sig själv en bättre vinkel. Skarv och Brantala, den blir jättebra faktiskt. Engman har inga krafter att hinna med Grant på vänsterkanten. Både Sällström och Markstedt med. Nu kommer Persson dit också. Långt borta kommer Klinga. Växtspel som Karlsson rensar bort. Ja, ofarligt är det inte när de ställer om. Det är alldeles uppenbart. Nej, men intressant. Två balans för Hammarby nu tycker jag. Som säkerligen har pratat om sin offensiv och vill få igång spelet och så. Det är man lite långa i laget helt. Pressar högt med spelare, men backlinjen lite rätt för att få bollen ut sig. Och nu börjar det öppna upp sig lite här matchen. Hammarby har en assisterande tränare som heter Rafael Roldan. Och han ser ut att instruera Matilda Winberg också. Det är väl Thea Sörbo. Ja, stämmer. Som får instruktionen nere på bänken. Tony Kroos med ny aktion. Duktig på att transportera bollen ut till Engman. Driver inåt i banan, ett inlägg mot Janogy som gick här i mål! 1-0 Hammarby. 10 minuter in i andra halvlek. Adelina Engman med ett väl riktat inlägg till Madeleine Janogy som gör 1-0. Ser jag nog peka på pannan där, vilket häng hon hade. Fantastiskt. Engmans vänsterfot mitt mellan mittbackarna. Burdett kommer fel. Just det hur höjdspelet här, hon inte tajmad. Borde stått kvar på linjen. Men jag nog är oerhört säker i läget. Vilket fint upphopp och vilket fin nick. Har påbörjat sin målskörd för den här allsvenska säsongen. Hon har gjort 10 de två senaste. Det är inte Thea Sörbo det här. Det är faktiskt Milla Holmberg som verkar redo för ett inhopp. Värvade från Piteå som hon tillhörde 2020. Gick tillbaka dit efter en sejour i Wolfsburg som inte blev vad hon hade tänkt sig riktigt. Det var nästan guld i Piteå. Nej, framförallt har hon varit väldigt öppen och ärlig. Jag nog att hon mådde inte bra psykiskt. Nej. Där. Hon började vända hem för att hitta glädje med fotbollen och faktiskt bara må bra. Och nu ser man ju på Malinero, tycker jag, på plan att de mår väldigt bra, vilket är väldigt kul att se. Men vilken fotbollsspelare det är. Och nog ganska skönt för Hammarby dels. Här ska vi se Markstedt med nicken som Tamminen tar hand om. Jo, ganska skönt. Naturligtvis sett till att de behöver 3 poäng tidigt i en match. De på pappret kanske anser sig behöva vinna. Men framförallt sett i matchbilden med tanke på dels Markstedts läge, men även hur det har sett ut här i början. Ja, det är så intressant. Precis när det börjar öppna upp så är inne på vitt 2 bra lägen på kort tid. Och sen egentligen kommer det där från, jag kan inte säga från ingenstans. Det är ändå bra gjort. Engman har bollen.
men just kanske ett inläggsspel mellan mittbackarna, och så Burdett är skicklig i det som övriga delarna av Safarod, men just höjdspelet är en bristvara, inte alls som Angelo förra året. Adolfsson är för Kanotte. Ska vi se vad det blir för byten då i Hammarby. Samma nummer fast omvänt ska bytas ut, och det är väl inte helt oväntat. Sara Kanotte, inte någon särskild lyckad premiär för hennes del. Nej, men att fått göra mycket grovjobb och hela tiden legat längst fram, försökt tryckback hennes syfte är ju att öppna ytor för andra. Hon har inte fått så mycket boll att jobba med själv. Och man ser man ju väl en annan typ av forward när Matilda Wimberg kommer in, om det är något som flyttar upp. Tar även ut Adriana Engman, får den där fina assisten med vänsterfoten, och jag måste säga att det är modigt att sätta in en 0-6 och en 0. Nu är Wimberg, och nu bryter den, men även Smilla Holberg gör ett jättefin sektion med F17-landslaget som tar sig till EM-slutspel. Väl sällan Sverige gör det. Men i en hemmapremiär mot Vittsjö, då vi, och det är han skicklig på att tycka Pablo Pinoza, att ge spelare förtroende. Han struntar i ålder. Det här är en supertalang nummer 31 i Hammarby. Som faktiskt gjorde debut i det här mötet på Kanalplan förra året, som slutade 2-2. En annan talang är nummer 13, Matilda Wimberg, som jag tror fortfarande drömmer om en plats i VM-truppen. Och klart, men då ska hon få starta, så det här inhoppet blir väldigt viktigt för henne. Har varit med i landslaget ett antal gånger senaste året under Peter Gerhardssons ledning. Alice Karlsson. Passar rätt i gapet på Rantala. Jag tycker Markstedt om mot Boje, och den duellen har vi sett kom på tidigare. Boje tar det säkra före det osäkra. Spelar ut dem till Inkas danska mittbacka. Får vi se om Madalena Någe får, om hon, nu har hon ju liksom rollen som längst upp, om hon kommer som Sara Kanotte, går mer i djupet och trycka ball, eller om hon även kommer som hon vill, hämta bollen mer liksom i spelyta två framför backlinjen, och då behöver Matilda Wimberg och Mike Amman gå mer i djupet, för de har inte den tydliga nian som Kanotte var. Ganska långt kvar alltjämt, men om vi tittar matchbild kommer vi sedan förändra med tanke på resultatet. Jag tror inledningsvis inte. Det är tufft för Vittsjö. Man har haft en matchplan, tror jag, för att hålla nollan. Verkligen att ta med sig det och göra en bra inledning på andra, så åker på det 1-0-målet. Inte än. De kommer nog försöka ligga kvar och lita på den och se om de kan, de hade precis omställningsläget sedan de får utvecklingen. Sen är frågan när måste de börja gå för det här? För att åka hit, noll poäng är noll poäng. Så att, jag skulle gissa att vi får se 10-15 minuter nu när de försöker fortsätta. Sen behöver det hända någonting. Öppnande boll av Karlsson till Wienberg. Ränner bort Jacka in i straffområdet. Matilda Wienberg skjuter! Oj, oj, oj. I stolpen! Vilket avslut! Kulikvass! Bollen! Ja, det är offside. Det är offside. Det är dömt offside. Vilket avslut av Wienberg. Och vänder bort Sura Jacka. Det är avvinkat från assisterande domare Almira Spajic. Det är... Kolla det här avslutet, vänsterfoten bara avstämt stolpen. Då är det väl Janåge som står i vägen. Det är inga protester från Hammar, eller från Burdett och ingen annan vittförspelare. Nej, men hon står i linjen. Hon står ju... Så det är korrekt. Däremot bra, vilken passning Alice Karlsson, och som Matilda Wienberg tar den här djuplöslöpningen. Och sen... När hon är en mot en, Wienberg är så skicklig, ger sig själv chansen. Sen är det ett jätteavslut. Kan väl enas om att det var korrekt bortdömt. Härifrån sett. Bra avslut ändå. Kuni Kross där samlar upp den. Hon är också målfarlig, alltså solensiska inne i mittfältet. Ganska högt stående nu igen. Hammarby, passningen från Gory håller inte högsta klass upp mot Markstedt. Så fortsätter den löpningen rejält. Han med en skickligt utspel till Karlsson. Han lite annat tycker han. Det blir lite längre lag. Det vill säga att Hammarbys backlinje är rädd om ytan bakom sig, så de backar ner lite grann, men forwards pressar. Det finns lite mer ytor. Lite liknande, likadant i Vittsjö.
Forwarden vill pressa, så att helt plötsligt öppnar den här matchen upp sig. Att det får lite slarviga ingripande från Grant här. Hon har löpt väldigt bra men inte riktigt lyckats sätta dit passningarna. Jag tror faktiskt just att det blir de här ytorna med öppnat väg passar Hammarby, som har fler tekniska spelare, fler spelare som vill gå in mellan lagarna. Medan Viktor Sjömo är nog bäst av när matchen, när de sitter ihop, jobbar hårt för att komma in i duellerna. Roddar. Längre boll ut, Holmberg. Lidberg spelar bra till Roddar nu. De är ganska nedtryckta i Vittsjö försvaret. Amano. Lidberg. Skottläge igen, Lidberg. Att det är riktlinjekon som de kom in. Ja, verkligen. En oberäknelig spelare kanske än... framförallt Kanoter, det är två helt andra spelartyper. Men de flyttar ju in Janogy centralt. Flyttar in Janogy, får lite annat rörelsemönster på Janogy. Men också just Matilda Winberg, väldigt rörlig i sitt spel. Tar både löpningar djupliga, vill ha på fötterna. Men framförallt är ju så skicklig med bollen. Att ta sig förbi sin spelare, skapa yta för avslut. Markstad har ju dels skapat lite lägen och satt rätt mycket press. Linda Sällström ganska, eller väldigt isolerad. Ja. Svår roll för Linda Sällström, jag håller med. Vi pratade om det först, att hon får i försvarsspelet mer gå ner som en yttermittfältare. Det gör att hon är ganska långt upp, dels i omställningsläget. Hon ligger inte högt upp, hon har fått jobba så otroligt hårt i försvarsspelet. Så att då får hon inte det här djupledshotet som hon är som... Det är hon ju riktigt skicklig på, djupled. Kanske det är den förändringen jag tror vi får se i Vittsjö inom kort. Att som låga hålla kvar Sällström högre upp. Kanske till och med att man går upp och spelar en fyrbackslinje. Jäcka. Felriktad boll mot Grant. Här är Kroni Cross. Bryter den här passningen, Rantala. Gore, se om Grant kan sticka här bakom eventuellt. Gore slår passningen dit, den är utanför linjen väl, ja. Det är Berg på nytt mot Jekka. Där bra bryter på Sällström, solklar på boll. Sen, här hade Sällström behövt vara... kunna smälla där uppe så att Markset kan ha någon att jobba med omställningsläget. Hon ligger kvar där Sällström igen. Han fick en smäll efter hon levererar passningen. Då blåser Olofsson av faktiskt, ja. Buas troligtvis åt det domslutet, så är det kramkänning. Och Sällström, den är fullt korrekt. Sen är det situationen efteråt då. Ja, det är ingen förseelse från Mike Hammarna, utan det är... Återigen, hur en spelare, i det här fallet Sällström, fastnar med foten. Ja, men jag tror... Det kan vara de högre upp kanske, men... Ja, undrar jag. Såg också ut som tog sig ganska snabbt mot vaden. Men där också signalerat, vi kommer få se ett byte. Är det Klara Nyberg som... Moa Karlsson ser ut som. Moa Karlsson är det, ja. Men även Stratiakis tar av sig sina uppvärmningsväst. Karlsson, ja. Sällström ligger kvar, jag undrar, ja. Ganska snabbt att det sträckte sig mot vaden. Hon ler, så att så allvarligt kanske inte är. Men Persson var inne på det som gick med väskan, att det är viktigt att de är glada också i den här halvveckan. Samtidigt som de presterar. Vilket de gjorde i den första. Halvleken, vi kan notera ett annat resultat i den här serien. Samtidigt som Mike Hammarna går ut.
Vill du ha Åsund kommer in? Vill du ha Åsund kommer in, ja. Amano har inte riktigt sett vad hon kan. Vi kommer att se betydligt mer av henne den här serien här året. Hon kommer loss idag. Stundtals flixat till, men haft lite för lite boll. Men det är mycket beroende på Vittsjös sätt att försvara. Vill du ha Åsund som gjorde mål i ett möte, eller en match här förra året. Det var mot Djurgården. Det är Djurgården som faktiskt, vad det verkar som, har vunnit sin premiär. Och det är inte vilken premiär som helst. Det är nämligen borta mot BK Häcken. Ja, högst oväntat resultat. Rosengård tappar 2 poäng i premiären. De tappar Häcken. 3 poäng. Den hade de nog räknat hem. Det är, när det är tajt i serien, då kan det, och det är klart att det här Hammarbylaget, tror de själva, vet inte om de har kommunicerat det, men Mike Amman var tydlig med det här för. Jag är här för att vinna troféer. Julia Roddar också. Det är ju en smakstart i sådana fall om de skulle få gå med här 3 poäng härifrån. Sarah Strödjackis får fortsätta värma upp. Det blev alltså bara ett byte. Sen står det utom Moa Karlsson in. För 2002 Karlsson. Forward, rakt byte. Egentligen väldigt, ganska likt spelat ut som Linda Sällström. Skicklig djupled, kvick. Jobbar hårt. Inte riktigt fått igenom brottet. Nu skulle behöva göra mer mål, mer poäng. Samma roll tror jag, att jobba hårt förstås, men viktigt för Vittsjö nu och att Klara Marksätt får en forwardspelare, att hon får någon runt omkring sig, för att hon jobbar så hårt Marksätt så bollarna dimper ner runt omkring henne. Då är det viktigt att sån som Moa Karlsson. Kan Åge Hasen finns med och lappar ner den där till Jonna Andersson. Att det är skört med en 1-0-ledning, men det är ändå en skillnad för Hammarby att ha bollen nu när man leder med 1-0. Att ha egentligen ingen stress i det här, utan så länge de inte tappar bollen i fel läge så är det bättre att ha bollen att inte ta den. Då kontrollerar de ju matchen. Ja, vilken det nu återstår 20 minuter. Sticker Markstedt igen, den kommer väl rulla ner till Tammenen, ja. Och hotar hela tiden, och Boje sträcker ut armarna lite grann och ser väl ut att vara mot lagkamrater. Ja, hon vill inte ha det bolltappet centralt, utan hon har ju full kontroll på det. Det är väldigt viktigt att de får djupa anfall Hammarby, det vill säga avsluta helst anfallet så att det blir en inspark till Vittsjö. Annars smäller bollen direkt in bakom, och den vill Boje Sörensen inte ha. Jag tror inte Alice Karlsson heller, eller Lotta Ökvist. Speciellt inte när Klara Marksäck som maxlöper. Lindberg får frispark. Varning på Nelly Persson. Och då har samtliga 3 centrala mittfältare fått ett gult kort. Persson, Rantala och Katrina Gore är snabbt igångsatt, men det ska göras om. Då ska Strödjackis in. Och då går Nelly Persson ut. Och det är ett offensivt byte. Ja, det är det. Nelly Persson hårt jobbade mittfältare. Mer balanserad, ska stänga ytan. Strödjackis mycket mer offensiv. Gillar att driva boll, kreativ spelare. Det är mer en offensiv balans på inne mittfältet. Ökvist har en längre boll mot Lindberg. Bra spänst. Slutsarna var ganska hög. Från Kanada, Strödjackis. Kunde cross, ja. Frispark i första läget, inte Gores andra förseelse. Ja, tuff läge matchen med Vittsjö nu. Får jaga väldigt mycket. Jobbar oerhört hårt fortfarande i försvarsspelet. En grej när det står 0-0. Sen får inte riktigt grepp på vare sig Kunde cross eller egentligen hela Hammarby. Då får de lägga för mycket energi på försvarsspelet som de skulle behöva för att ta sig tillbaka in i matchen offensivt. De har nästan inte haft ett enda längre anfall på offensiv plan. Man har kontringar, de är vassa. De behöver få vila med bollen också. Ganska långt ifrån det här, även om Kronikos har bra
öl i dojan, om vi ska uttrycka oss så. Men jag antar att den här kommer lyftas in. Eventuellt ifrån Jon Andersson. Han går på skott. Lite över. Och missade ju vårsäsongen. Nästan hela Kyra Kunikos kom in i det ganska tidigt under höstsäsongen och var framförallt oerhört bra här mot Djurgården förra säsongen och har blivit väldigt självklar på den här centrala mittfältet. Ja, det är en, som sagt, hon är ordinarie Australiens damlandslag, så att det är riktig klass på. Det är fortfarande ung Kunikos, född 02. Men hon kom ju hit, fick ju en skada i när hon, australiensiska ligan start avslutades ju precis innan damallsvenskan börjar. Och den gjorde att hon fick jobba ganska länge för att komma in och spela, men man såg direkt att ja, det är en klassspelare. Låt oss spela med Adolfsson, Gory. Rantala Grant finns till vänster, slår han lite väl centralt. Rantala. Omberg. Grant. Ja, lyckas tumla Holmberg. Rantala. Och försvarsspel av Alice Karlsson. Hasum nyper den bollen och har farten uppe. Klinga i ryggen. Jan Åge finns spelbar. Får passningen också. De är ganska väl samlade där alltjämt. Och det är ju på gott i de situationerna. Sen är det ju ganska lång väg upp för många. Ja, bra gjort Lisa Klinga också. Jag tar det hemåt jobbet. Följer Hasum. Lång, lång, lång löpning. Kommer Jan Åge, bra jättecentralt. Har Winberg till höger. Stannar upp lite i löpningen med passningen och Hasum. Vilde Hasum skjuter! I mål! Ja, vilken smäll de får på Hasum! Vilde Hasum via Burdett. Det Nej. Såg ut som att det tog i burgraven härifrån faktiskt, men den är mycket riktigt fin här. Vilde Hasum som var stekhet i höstas. Hade lite jobbigt på våren, men var ju... Jag gjorde mål mer än mindre varenda match. Får chansen att komma in här. Och vilka... Det här är också skillnaden. Man kan byta in sådana spelare som Vilde Hasum, Matilda Winberg. Gjort avtryck direkt. Madeleine Janåge som du är inne på. Drar ner tempot lite grann. Men Hasum kommer. Ser här. Väntar. Hittar ingen. Hasum lägger ett. Och sen smäller det. Pang! En riktig träff. Men du ser Burdett. Hon tror att det blir ett inlägg. Så hon... felplacerad. Det där får hon ta på sig, tycker jag. Se om det är någon touch här eventuellt. Det är det inte. Inte till att ta första upp ena armen där också. Ja, tveksamt tycker jag ingripen av Burdett. Som målvakt behöver du ta den första stolpen. Hon står upp kvar, hon har armen där. Men han blir, tror jag, förvånad över Hasums kanon. Nu däremot är Birgit, nu måste ju Vittsjö hitta på någonting. Nu kan man inte jobba med att vänta och hitta omställningsläge. Då måste de göra ett försök här. Då kommer ju klart att matchen öppnar upp sig ännu mer. Balkinghorn, Sverdjackis. Rantala har mycket att operera på i mitten. Sverdjackis ser inte det. Karlsson.
var väldigt bra tycker jag, andra halvlek Hammarby. Intressant, det skulle ha varit väldigt intressant att höra vad de pratat om i omklädningsrummet, men dels gör de här bytena både med Hasen Winberg med Smilla Holmberg. Man har, men det känns som att de, även om John Andersson inte var nöjd, men de har tryggheten, de vet spetsen i laget, och helt plötsligt så ganska förhållandevis enkelt har de fullständig kontroll på den här matchen just nu. Det känns ju framförallt som att de har ett väldigt tydligt grundspel. Ja, och många spelare som kan göra skillnad. Vi ser det här, fast man hade kunnat utifrån det, men Jan-Åge tar den, det kommer ett inlägg från Engman och Jan-Åge hänger dit den, och sen det är så, när de har så många offensiva spelare så förr eller senare kommer chanserna. Spelar mot Svitberg, han är lite hård. Men det blir också, det blir också så att den här, det passar Hammarby bättre, vi är inne på det. Matchen börjar öppnas upp lite grann. Vittsjö åker på 1-0. De omedvetet så måste de börja gå för lite grann. De blir lite långa. Och då blir det en öppnare matchbild. Siffra på 6125. Ja, det är klart att man gärna hade sett 10 000 här, men ändå sett, det är en härlig inramning. Det är fantastiskt för den här serien och Hammarby. Nu, inte bara vi har pratat sportsligt idag, men vi ska också skriva med Alors utanför plan. De leder utvecklingen i Sverige med att skapa de här förutsättningarna för den här ligan. Det är väldigt viktigt också, tycker jag, att ett framgångsexempel som man bör titta på, att det går om man vill. Det är en fantastisk satsningen har gjort på sina tjejer. Rantala. Rantala igen och Grant ute till vänster. Gör ett försök nu Vittsjö att flytta upp med spelare. Ser så här mycket spelare har de inte varit på offensiv planhalvara på väldigt länge. Sverre Jackis. Inte bort målen tillräckligt ifrån målen. Vi ska kika till historiska publiksiffror. Hammarby har ju rekordet på 18 500 lite drygt ifrån höstsäsongen 2021 här hemma mot AIK. Sen har Linköpingen väldigt stark 2008. Det var 9 000 på Folkungavallen. Närmare 9 000 här mot Djurgården i fjol. Så hade de i premiären knappt 8 000. Så riktigt där uppe är inte den här siffran, men dock stark. Ja, framförallt bjuder man ju hemma publiken på något på ett väldigt, väldigt bra andra halvlek, bra spel just nu. Är det inte klart att få göra målen, för många kanske kan komma tillbaka även till kanalplan och kommer även rama in ett par matcher till på Tele2 under säsongen. Emma Westin ska in i spel till för, eller till för, det är Jan-Åge som går ut till förmån för henne. Här ser vi målet som Jan-Åge gjorde. Vilket häng hon har ändå, Jan-Åge. Hon läser den så fint, hon har koll på målvakten. Det är ett jättebra avslut. Man ser på Madeleine Jan-Åge att hon mår bra, hon är i riktigt bra form, bara hålla sig skadefri, så tror jag att vi får en spelare som inte bara kommer att tänka truppen här i damlandslaget, utan faktiskt kommer att aspirera på startplatser. Ellen Gibson in istället för Julia Roddar. Också då med Emma Westin centralt som anfallare. Gör en jättebra första aktion till Winberg som har ytor att springa på. Får en axel mot sin axel och då ska det inte dömas någonting. Cooney Cross dribblar bort Gorey. Skjuter sen på Polkinghorn. Lyckas australiensiskt i den sekvensen. Gibson. Roddar tycker också att han har varit en av Hammarbys bästa spelare idag. Bra och väldigt på försvarsspelet, följsam noga, men också visat prov i anfallsspelet när de spelar om passningarna i djupled. Fin känsla på högerfoten. Det
direkt ett spel på en halvvolley av Jonna Andersson. Mycket mer involverad i första halvlek spelmässigt Jonna Andersson, men agerat väldigt stabilt. Karlsson har spelat sen mot Markstedt. Det finns Karlsson långt ute till höger, men det är känslan att det är trubbigare och trubbigare för Vittsjö ju längre den här matchen går. Kanske Gore kan ändra på det. Skjuter mitt på Tamina. Ja, det blir också så att de har fått jobba väldigt, väldigt hårt i försvarsspelet. Gjort det väldigt bra första halvlek, tycker jag. Vittsjö är smart. Den taktiska planen funkar utmärkt. Det man behöver är ju att antingen fortsätta hålla nollan eller kanske få en omställning och en utdelning. Det blir väldigt jobbigt att forcera när man har fått sprunget så enormt mycket i sitt försvarsspel. Sen är det svårt också, men de vet ju om det är Christian som Mårtensson, att även om de skulle flytta upp för mycket spel, det går egentligen inte mot Hammarby, för att då som ringer åt andra hållet. Det är för mycket skickliga spelare högst upp att bara exempelvis gå ner på 2-3 forwards. Kommer göra ett på byten, eller ett i alla fall. Här kommer Westin, spelar vidare till Hasund. Tog två touch på bollen för att spela mot Winberg. Grant med rejäl öppning här till vänster om Rantala ser det. Hon spelar till höger istället. Det finns ju fortsatt en hel del ute, för de står högt upp. Strady Jackis får en passning som inte var den snällaste. Dagens polissiffra, 6125 personer. Stort tack för att ni är. I 85 avsnittet så gör Vittsjö ett dubbelbyte. Byte i Vittsjö. Kayla Rämek ut, Sura Jekka, eller in, Sura Jekka ut. Och så går Markstedt ut också. In kommer nummer 20, Hanna Ekengren. Två spelare, Jekka och Markstedt, ska vara väldigt viktiga för Vittsjö den här säsongen. Det är mycket möjligt att man får sprunga mycket tidigt. Man förstår att det är väldigt svårt att ta med sig poäng härifrån. Mycket möjligt att man vilar till kommande matcher. Sura Jekka har inte startat så mycket i kuppen, men gjort en ganska god insats. Vittsjö. Backlinjen. Ja, det är ett bra nyförvärv tycker jag. Hon spelar, idag spelar en i trebackslinjen, kan spela ytterback också. Användbar. Både bra i försvarsspel, men också även med boll. Och det tror jag Vittsjö behöver, av fler backar som gillar att ha bollen när man spelar upp den. Byt också med Markstedt, även om hon kanske är trött, men det signalerar väl lite grann också att de inser att det här är en väldigt tuff uppgift. Nu är det en ny smäll. Men vi är inne i minut 87. Det där är Grant. Ja, var det mycket duell i den här matchen, tycker jag. Har varit intensivt, duellstarkt, bra. Gillar den kampen som ändå varit där. Båda lagen har bjudit upp. Bollen upp mot, ja, det är inte skönt. Kinda nokbenet. Ja, så just när man inte ser den och inte ens spänner huvudet. Det ska kolla så ordentligt så att hon är med i matchen. Det såg ut att vara. 2-0-ledning alltså för Hammarby när vi snart är inne på tilläggstid. Ser ut att gå mot en premiärseger. Winberg vänder upp. Och Katrina Gorry, Winberg. Potentiellt skottläge här. Följsamt arbete återigen av Adolfsson.
ändå skicka en tydlig signal Matilda Wimberg, vilken in ikon hon har varit när hon kommer in. Hon vill ha den där tröjan och startar nästa gång. Sen här är ju en otroligt tuff konkurrenssituation i Hammarby, och det skulle ju vara bästa lagen. Men just på de offensiva platserna. Ja, så är det inte dumt inopp heller, pang. Nej, och de har inte använt Thea Sörbo heller. Som har landskampen för Norge. Där var inför den här säsongen. Blivit två på bänken. Sen mycket glädjande för Hammarby ställer ju Ellen Wangerheim som blev korsbandsskadad. Snurfintar på Tunikos. Korsbandsskadad borta mot BP förra året. Är inte fullt i träning, men i alla fall på väg tillbaka. Och där finns det ju en potential och talang. Ja, och framförallt kanske som komplement. Nu gör Emma Westin, jag tycker spännande inhopp. Hon används mycket som wingback, men som nummer 9. Det är så här längst fram, den centrala forwarden. Den tycker jag passar alldeles utmärkt, Ellen Wangerheim. Det är väldigt bra ut i dag, gick sönder förra året. Fått rapporten de senaste testerna för hennes knä ser bra ut. Hon ska inte tillbaka då med boll inom kort. Se om hon kommer och spelar innan VM-uppehållet eller om det blir, eller om man är försiktig med henne. Tony Cross. Westin. Mellan Wittberg och Holmberg hamnade den bollen. Både Hammarby som har full kontroll på matchspelen. De har kroknat rätt betänkligt Vittsjö i andra halvleken. Men det är inte helt slut här, men de svarar väl i alla fall hittills för en fullt gedigen insats åtminstone, i synnerhet i första halvlek. Ja, första halvlek tycker jag jättebra. Både taktiskt har de, men också genomfört arbetsinsatsen i försvarsspelet. Svåra att skapa målchanser på. Det är ett starkt Hammarby, gör de jättebra. Sen blir det 1-0 målet. Mål blir ju helt avgörande för matchbilden. Efter det så går luften lite ur, men jag tror också att de blir tvingade. De vet att de ligger under med 1-0. Då kan de inte vara lika konsekventa i sitt försvarsspel, och då öppnar matchen upp sig, passar Hammarby bättre. Därifrån efter 1-0 målet tycker jag Hammarby är klart bästa laget. Egentligen hela Hammarbys andra halvlek. Imponerande. Westin, Hasum. Tony Cross. Den bollen är rätt bra mot det där, men hon hinner inte den. Boye, mycket stabil insats idag. Nu försöker Rantala mot Ekengren. Nästa match för Vittsjös del mot BP, alltså hemma den 2 april. Hammarby spelar dagen innan borta mot Uppsala. Det är nykomlingar, BP nykomlingar i fjol. BP och Uppsala som delade poängen idag. Reprisen på kvalmötet, de fick ju Uppsala platsen ändå efter Eskilstunas tvångsdegradering. Stina har ingen att spela riktigt. Chris Folkberg kommer dit. Och det är en andra halvlek som i dagsläget mest spelas av fram tills att Alice Karlsson den bollen dit hon önskade. Ja, jag tycker ändå att Hammarby skickar en tydlig signal med den anleken att det här är ett lag som kommer med kamp om, tror jag, betydligt högre upp än de var förra året. Då gör de ändå en bra säsong och fin höst.
även om de inte liksom var glimrande i första, väldigt stabila, släpper till få målchanser, men också bredden i truppen, metodiken i spelet. Ja, det här blir spännande att följa. Borg är ganska bra yta, hårt återövningsarbete signerat Ellen Gibson. Det är spark. Och Vittsjö på andra sidan tycker man ser först att det kommer vara som säkert som det har varit många säsonger. Det är ett lag som har möjlighet att dra på samtliga lag i den här serien. I första halvlek har de fått utdelning på en omställning, lite skarpare i sista passningen, fått med sig 1-0, det hade passat dem väldigt bra. Så de kommer kunna slå samtliga lag. Sen utmaningen, hur vinner de matcherna mot övriga lag som kanske kommer i mitten och botten? Där må de få med sig 3 poäng för de ska göra en riktigt bra säsong. Det har varit ett mittenlag till stor del, över halvan lag också senaste åren, och det är mycket som känns igen. Rantala chippar in i frisparken. Det såg ut som Adolf som kunde stoppat in huvudet där mot bollen. Bristfällig markering eventuellt. Frisparken då ifrån Jutta Rantala. Ja, inte helt dum. Fin precisionen den av Rantala. Jackis. Rantala, Ekengren. Avslutar, sparkar på Karlsson. Frispark. Det är rött kort. Oj. Det är rött kort på Hanna Ekengren och Alice Karlsson får ont i vänsterfoten. Det tycker jag ser tufft ut. Jag vill se det igen. Det är ju känns... väl ett avslut som... Det är klart. Det blir en stämpling, ska vi säga. Ja, det blir det. Det är inte jättesnyggt här, den där. Men frågan är hur men om det verkligen är menar. Klart, de förstärker lite grann, men jag tycker den är hård. Ja, det är ju en skottsekvens. Det är väl känslan att det är rätt mycket begärt att du ska hinna ändra sin fot i sättning. Ja, det ser väl ut som att man kan tolka på just det priset att det är klart att det är så utan att trampa till lite grann. Men det kan också vara så att har du stödjebenet så långt ut och ska kliva ner så blir det naturlig rörelse. Jag tycker det är jättehårt. Jag tänker just att... Det påverkar ju inte den här matchen någonting, men däremot så har ju Vittsjö kanske inte den bredaste av trupper. Avstäng då. Kommande match på BP. Går det? Jens Olofsson blåser i pipan för sista gången idag och det blir...